Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Börsveckan är till ända, dags för en ny veckosammanfattning. Vad ska vi säga om den här veckan då? Lite negativ har den ju varit. Stockholmsbörsens index har backat några procentenheter. Förra veckan så låg den 21% ner från årsskiftet. Nu ligger den 23% ner. Stockholmsbörsens breda index alltså. Min portfölj har också backat liknande. Den låg 41% back sedan årsskiftet förra veckan. Nu 44%. Ingenting sådär anmärkningsvärt har hänt, utan det är väl de flesta aktier har egentligen backat lite grann. Inga aktier har rört sig särskilt mycket i portföljen. Jag har inte gjort några ändringar i portföljen heller, utan det är samma antal och innehåll som tidigare. 9 olika aktier är det. Som vanligt så ser du det i videons beskrivning här nedanför. Klicka fram den bara, så har du hela förteckningen där som du kan studera om du vill. Då ser du också fördelningen mellan de olika aktierna i portföljen. En stor del alltså varje aktie är av totalen. Och utvecklingen i år och tidigare år. Vad har hänt under veckan då? Ja, Technion lämnade sin rapport. Jag gjorde en liten livesändning där under tiden som de lämnade rapporten och börsen öppnade. Det kan mycket väl vara så att jag gör så framöver också. När bolag som jag har aktier i lämnar sina rapporter alltså. Jag återkommer om det. Det hänger på att jag har möjlighet att göra dem precis just när rapporten lämnas. Och om det då sammanfaller med börsens öppning eller om det är någon annan tidpunkt. Men det kan mycket väl hända. Det är lite kul faktiskt att kunna ta del av rapporten och samtidigt se hur kursutvecklingen blir sådär direkt alltså. Sen kan kursen mycket väl ändra sig efter ett tag. Men sådär direkt och spontant se hur den reagerar på en publicerad rapport. Ja, Technions rapport var väl, alltså det var ju lite så här att jag var lite rädd för att Technions rapport skulle kunna tänkas mottas lite negativt eftersom, inte på grund av rapporten i sig, men utan på grund av att Technions aktiekurs har ökat den senaste tiden. Den ligger ju alltså på ungefär samma nivå som när året startade och det är det inte så många aktier som gör. Så därför tänkte jag att det kommer krävas en hel del av Technion för att kunna hålla kvar aktien på den här nivån. Alltså rapporten måste vara bra helt enkelt. Och man kan väl säga så här. Rapporten var inte lika fantastiskt bra som de senaste rapporterna som Technion har lämnat. Men den var ändå väldigt bra tycker jag. Och det har inte gjort någonting. Jag har inte ändrat någonting i mina innehav kring Technion, utan jag har kvar samma antal aktier. Och Technion är ju en stor del av portföljen. Står för 15% av portföljens värde. Så den är fortfarande en stor post och den är oförändrad. Technion har alltså. Omsättningen ökade drygt 40%. Resultatet drygt 30%. Före skatt, 28% efter skatt tror jag det var. Jag ska titta här så att jag inte säger fel. Just det, resultatet per aktie, vilket då är alltså resultat efter skatt utspritt per aktie, 28% upp jämfört med samma period förra året. Vilket är helt okej tycker jag. De ligger just nu på resultat per aktie på cirka 3,50. För januari till juni, första halvåret alltså. En liten lätt uppräkning då, bara dubbla det till 7 kronor blir det ju då på helåret. Nu är det dock så att oftast är fjärde kvartalet det bästa på året. Under normala omständigheter. Så att då räknar jag lite snabbt upp att vinsten per aktie mycket väl kan landa på 8 kronor per aktie. Det är väl ungefär mitt huvudscenario just nu. Dock finns det lite oro för konjunkturen och vad det skulle kunna tänkas innebära för Technion. Men
Orderingången ser fortfarande bra ut och orderingången är ju en hint om hur försäljningen kommer utvecklas framöver. Sen är det ju inte bara försäljningen utan det är ju resultatet också. Marginalerna ska ju hållas för att vinsten ska bli bra. Men jag ser inga direkta farhågor just nu för att så inte skulle bli fallet. Och skulle man ta och räkna lite på 8 kronor per aktie. Får jag ta lite hjälp här? Det är mitt i natten så jag är lite trött. Så blir det ett P-tal på 17 på innevarande år, alltså 2022 års vinst. Alltså nuvarande kurs i Teqnion 136 dividerat med den vinsten per aktie som jag tror då att Teqnion kommer att leverera i år. 8 kronor. 136 delat med 8 blir alltså 17. Ja. Är det högt eller lågt? Ja. Jag tycker att det för Teqnions del, där allting tyder på att de kommer fortsätta att öka på vinsten per aktie eftersom det är deras huvudfokus att göra just det. Och när de förvärvar bolag som Teqnion gör så betalar de inte, normalt sett i alla fall, med nytryckta aktier. Det kan ju vara bra på sätt och vis. Är affären bra så, alltså köpet bra så kan det betala sig. Men nackdelen med att trycka egna aktier är att det blir fler aktier i bolaget. Vilket innebär att vinsten ska fördelas på fler aktier. Och då blir det jobbigare att få upp vinsten per aktie lika mycket. Så gör inte Teqnion utan de betalar med egna medel, alltså egna intjänade pengar. Plus att de lånar i bank då. Och de har en hyfsat låg skuldsättning dessutom. Så att jag tycker att Teqnion ser fortsatt bra ut. Jag tycker det skulle bli spännande att fortsätta följa det bolaget och jag tror också att det kommer utvecklas väl. Låt oss säga att min prognos blir rätt, att det blir 8 kronor i vinst per aktie i år. Då tror jag att vinsten per aktie nästa år kommer hamna någonstans mellan 10 och 12 kronor på ett ungefär. Det beror helt på hur många företag de kommer hinna att köpa helt enkelt under resten av året och i början av nästa år. Alltså vilken takt de helt enkelt förvärvar bolag. De har en plan för detta året, hade de i alla fall tidigare, på 5 bolag. Hittills har de förvärvat 2, så vi får väl se hur mycket det blir här under hösten. Men de pratar hela tiden med en massa olika företag som kan tänkas vara intressanta för Teqnion att köpa. Och de är noga med att inte betala något överpris på något sätt. Så att jag tycker att det känns bra. Det känns fortsatt bra med Teqnion tycker jag. Jag förväntar mig dock inte att kursen springer iväg inom det närmaste. För så bra var inte rapporten. Men samtidigt så var den tillräckligt bra för att inte kursen ska sjunka ihop. Jag tror att Teqnion kommer utvecklas mycket beroende på hur börshumöret är helt enkelt. Och att det snarare kommer styra aktiekursen. Sen kan ju såklart framtida förvärv bidra till ett ökat intresse för aktien Teqnion. Och på det sättet skruva upp kursen såklart. Sen är ju börsen som den är. Helt plötsligt kan en kurs börja röra på sig utan att det finns någon rimlig förklaring till det. Till exempel som det har gjort just i Teqnion de senaste veckorna eller månaderna. Där kursen har gått från under 100 kronor upp till så högt som 150. Alltså en kursuppgång på över 50% utan att det egentligen har kommit några nyheter som på något sätt skulle förklara det. Så allting är ju möjligt på börsen. När som helst. Vilket är ju trevligt tycker jag. Det är spännande. Men så som läget är just nu så förväntar man inte att Teqnion kommer att det kommer hända särskilt mycket med Teqnions aktiekurs. Men som sagt, man kan aldrig veta. Ja, kursen gick ju visserligen ner här lite i fredags då. Men det gjorde den inte i samband med rapporten utan det gjorde den när börsen i sig vände neråt under eftermiddagen. Så att jag tolkar inte nedgången i Teqnion 3,8% som att det hade med rapporten att göra utan det var mer allmänna börshumöret som blev betydligt sämre under eftermiddagen.
torr i halsen då. Ja, så det var Technion om det. Nästa vecka så utifrån min portfölj då, som jag fokuserar på såklart, så är Transtema på tapeten. 11 augusti, det vill säga på torsdag blir det väl, kommer de presentera sin rapport. Jag vet inte när på dagen dock, jag har inte kollat upp det ännu. Transtema är ett av de bolagen som jag faktiskt ser fram emot allra mest nu för att presentera sin kvartalsrapport för andra kvartalet. Och det beror på att de hade ett första kvartal som inte var så där väldigt lysande. De hade lite trubbel på grund av den höga smittspridningen av omikron som var då. Många sjukskrivna. Och lite ökade drivmedelspriser bland annat. Så det ska bli spännande att se för man kommer till rätta med, ja det är inte lika många som är sjukskrivna nu så att den biten är ju bättre såklart. Men också hur kostnadsökningarna har fallit ut för dem, hur de har hanterat det, om de har kunnat öka sina priser på ett bra sätt. Sen är det ju också så att de förvärvade ju ett norskt bolag någonstans där i mars månad tror jag det var. Det bolagets siffror påverkar inte första kvartalet nämnvärt utan det kommer ju påverka andra kvartalets resultat och omsättning desto mer. Och enligt de uppgifterna som jag har så har det här norska bolaget, det går väldigt bra för dem. Och därför ska det bli spännande att se här nu när det är fullt inräknat i andra kvartalet hur mycket det kommer påverka. Transtemas resultat, för det norska bolaget är alltså ett bolag som i normalläget i alla fall har högre marginaler än vad Transtema tidigare då har haft. Så detta bör ju då, om allt annat är lika, öka Transtemas vinstmarginaler. Och det ska bli spännande att se så i fallet nu det andra kvartalet. Eller om det är så att kostnadsökningarna har ätit upp det här helt eller delvis. Jag tror att det mycket väl kan bli ett bra resultat för Transtema i förhållande till deras nuvarande aktiekurs som jag tycker är väldigt låg. Transtema är en sån aktie som, jag ska ta mig en titt här, som har fallit mycket i år. Väldigt oförtjänt tycker jag och det är också därför som jag har plockat in den i portföljen igen. Jag ser inga stora risker med Transtema som bolag. Och nu när de då har börjat förvärva bolag så ser jag framför mig en möjlighet till en kraftigt stigande vinst även i år, precis som de hade förra året. Och tittar man då på aktiekursen i år så ligger den minus 42%. Och det tycker jag är helt orimligt. Visst, börsen har ju varit deppig, så att det är klart att om man bara tar den rent allmänna börsnedgången, men börsen har gått ner med 23%, Transtema har gått ner med 42%. Det finns ingen rimlighet i det tycker jag. Sen kan man ju alltid resonera om att Transtema kanske var helt felvärderat vid årsskiftet och att utgångsläget därför var för högt. Fullt möjligt, men jag tycker fortfarande att Transtema är ett sånt bolag som jag tycker är stabilt. De sysslar med 5G-installationer till stor del. Och jag har svårt att se att den verksamheten helt skulle på något sätt haverera eller upphöra. Tvärtom så det är en väldigt stabil verksamhet. Oavsett vi har högkonjunktur eller lågkonjunktur så måste 5G-näten byggas ut och underhållas. Så att jag ser Transtema som ett ganska riskfritt bolag egentligen. Och då tycker jag snarare att en sån aktie borde premieras, inte gå ner mer än börsen som helhet. Det tycker jag verkar lite knepigt. Och det är också därför som jag har köpt aktier i Transtema. Så att jag tror ju att det finns en ordentlig uppsida. Frågan är bara om reaktionen kommer nu i samband med den här rapporten. Om de kan visa riktigt bra siffror redan nu. Eller om det kommer ta längre tid. Om de till exempel har påverkats negativt av inflationen.
så att deras marginaler har minskat. Och att det tar längre tid för dem innan de kan så att säga öka på sina egna priser och kompensera för det. Det är väl det som jag kommer kolla på mest nu under torsdagen här när de presenterar sin rapport. Men just i Transtemas fall så har jag goda förhoppningar både på kort och lång sikt att det kan vara en riktigt bra aktie. Alltså att den kan gå upp redan på kort sikt, men om den inte gör det så tror jag att den kommer gå upp på lite längre sikt. Så att det känns som att för min del så känner jag att Transtema är ett av de säkraste innehaven i portföljen. Det är bara en tidsfråga innan aktien tar sig norrut. Så det är väl ungefär det läget som är. Ska vi kommentera någonting mer då? Några mer lite händelser i världen? Ja, Kina och Taiwan kanske jag ska nämna lite grann. Jag tror ju så inte att det kommer hända särskilt mycket just där just nu. Kina har väldigt mycket interna problem i sitt eget land med fastighetskris och en mycket märklig covid-hantering. Så att deras ekonomi mår ju inte så där superbra just nu, så att jag tror inte att de är intresserade av att göra någon stor grej med Taiwan just nu. Det hade ju inte varit bra om de hade gjort det, för det hade ju varit förödande för stor del av världen om de gjorde någonting illa med Taiwan, eftersom Taiwan är en stor tillverkare av halvledare till exempel. Så att det skulle inte varit en bra grej. Så det ruskade väl om finansmarknaden lite grann här i veckan, men jag tror inte att det är någon som på allvar tror att Kina kommer göra någon typ av invasion eller något liknande av Taiwan just nu. Det får vi dock svar på. Men jag tror inte det heller, inte nu i alla fall. De vill nog bara visa musklerna, ungefär som Ryssland tycker om att visa sina muskler. Sen kan man ju ja, fundera över om man ska skratta eller gråta åt det hela. Det kan man ju fundera på var och en för sig. Jag tycker att det är lite tramsigt beteende, kan man ju säga. Det är väl ungefär så. Det som är bra och positivt om man tänker på Ryssland och Ukraina situationen är ju att det har kommit igång lite transporter av spannmål ut från Ukraina. Och det kommer ju många länder till del som har brist på det och som lider stor skada på grund av det. Så det är väldigt positivt. Och på tal om spannmål så har många av de här spannmålspriserna faktiskt sjunkit nu på världsmarknaden de senaste månaderna. Hörde någon uppgift här om att priserna på, nu kommer jag inte exakt ihåg vilken typ av varor det var, men det var bland de vanligaste varorna. Var bland de lägsta hittills i år faktiskt. Och det här bådar ju då gott för inflationen. Uppenbarligen slår det inte igenom ut i matbutikerna upp rakt av direkt, men förr eller senare så lär du ju göra det om världsmarknadspriserna på till exempel vete och socker och annat smått och gott som man stoppar i sig sjunker. Förr eller senare kommer det påverka matpriserna också i butik och då sjunker inflationen. Och det har ju även oljepriset har ju sjunkit och vi har ju även råvarupriser som har sjunkit, fraktpriserna har sjunkit mycket. Senaste månaderna pratar jag om alltså. Och dessutom så är ju komponentbristen inte lika påtaglig längre. Så det finns mycket som är positivt ur det ekonomiska läget i världen på det sättet. Alltså som kan leda till en lägre inflation, eftersom inflationen just nu är det stora spöket för många. Framförallt att investera på börsen. Så det är dit jag vill komma naturligtvis. Hur mår börsen och hur kommer den må framöver? Och jag har ju pratat om detta flera gånger förut. Jag har inte ändrat uppfattningen, utan jag tycker snarare att det har förstärkts ytterligare. Nu är även matpriserna på väg ner och på, ja, i alla fall vissa grupper.
Skördarna till exempel har ju också varit bättre än förväntat på många håll i världen där man kan skörda. Och då råvaror, oljepris och komponentbrist. Allt detta gör att priserna sjunker jämfört med för några månader sedan. Det borde på ge utslag på inflationen. Sen har vi energipriserna, elpriserna till exempel, som är väldigt höga fortfarande och säkert kommer vara det. Men sammantaget tycker jag ändå att det ser ljust ut inflationsmässigt. Plus att då inflationen möter högre jämförelsetal nu framåt hösten eftersom inflationen började stiga förra hösten. Och det är ju skillnaden från det ena året till det andra som jämförs. Och med högre jämförelsetal så blir det tuffare för inflationen. Då får den mer jobbigt. Så att det finns flera olika anledningar till att inflationen kommer att börja sjunka och att den då toppar nu här på sommaren. Precis som jag har pratat om i flera månader. Och det är precis det som jag tänker mig kommer ske också. Det mår börsen bra av och det är också därför börsen nu har stigit senaste månaden. För att många har börjat tänka i de här banorna som jag då tänkte redan ännu tidigare. Och det är trevligt när man får rätt, såklart. Men vi är inte mål ännu, långt därifrån. Börsen måste ju upp mer för att alla ska bli glada och nöjda. Så att det viktiga är ju här att det kommer bekräftelse på att inflationen faktiskt sjunker. Så att det inte blir så många räntehöjningar som många tidigare har trott. Kanske till och med blir tal om räntesänkningar under nästa år. Helt enkelt för att räntorna har höjts för mycket detta året. Och det kan det ha blivit bara för att de har dubbelhöjt eller trippelhöjt som de har gjort det här nu vid ett par tillfällen i USA till exempel. Och fortsätter det ett par gånger till här under hösten så kan det mycket väl bli så att det kan bli tal om att sänka räntan sen när vi kommer in på nästa år. För att den helt enkelt har höjts för mycket. Och sen får vi se hur konjunkturen går. Det är väldigt mycket som kan hända, som kan gå fel och det är väldigt mycket som kan gå rätt. Men som sagt, jag är fortfarande kvar i min fåra där jag tror att inflationen kommer börja falla nu. Och successivt mer och mer ju längre in på hösten och vintern vi kommer. Räntehöjningarna blir inte så många, börsen blir gladare. Men sen kan det här givetvis gå lite upp och ner under resans gång. Med börsen alltså. Men själva grundtonen, trenden om man säger så, tror jag alltså kommer vara positiv. Fortsatt då, vilket den har varit de senaste veckorna. Även om det inte var det senaste veckan just. Men jag hänger inte upp mig så mycket på korta perioder utan jag snackar mer om trender. Det kommer alltid komma dåliga börsdagar eller dåliga börsveckor. Men trenden, vart börsen är på väg. Är den på väg uppåt eller är den på väg neråt? Då tror jag att den kommer vara på väg uppåt under resten av året utifrån den informationen som jag har just nu och den bedömningen som jag gör just nu. Sen kan den ju såklart ändras om det kommer ny information, precis som med aktier i sig. Till exempel så nämnde jag ju Transtema som jag sa att jag tycker att den ser bra ut både på kort och lång sikt. Men skulle det nu vara så att Transtema presenterar en hejdundrande bra rapport här på torsdag och aktiekursen får för sig att hoppa upp med ja, väldigt mycket. Då är det fullt möjligt att jag säljer mina aktier i Transtema. Hur bra jag än tycker att bolaget är. För det som det handlar om är ju hur bra är bolaget i förhållande till dess aktiekurs? Vad är börsvärdet? Är det rimligt? Eller är det för lågt? Eller är det för högt? Och stiger det kraftigt till en nivå där jag känner mig nöjd och där jag inte ser att uppgången kan bli lika stor från den nya nivån så att säga. Då kan jag mycket väl tänka mig att hoppa av den aktien och placera mina pengar i någon annan aktie som jag tror på mer. Jag sitter alltså inte kvar bara för att jag pratar gott om Transtema så betyder inte det att jag kommer äga de aktierna i tid och evighet. Jag är bara ute efter en enda sak och det är att placera mina pengar där jag tror att de kan växa som mest. Det vill säga jag vill tjäna så mycket pengar som möjligt. Jag bryr mig inte om vilket bolag det handlar om.
Jag placerar mina pengar där jag tror att de kan stiga som mest helt enkelt. Så stiger en aktie mycket så kan det mycket väl vara så att jag säljer av och placerar i någon annan. Jag sitter inte och är kär i några aktier och håller fast vid dem krampaktigt. Nej, så är det inte. Jag är bara ute efter att tjäna pengar. Mer då? Nej, men jag tror inte det var så mycket mer den här veckan. Som vanligt, som vi har fått lära oss hittills i år, så är det allt annat än stabilt. Det är mycket som händer hela tiden som man kan se som orostecken. Men orostecken kan också innebära köplägen. Det är lite så jag ser det. Och jag har ju en liten halvlångsiktig blick framåt. Jag tänker inte på vad som ska hända nästa vecka. Det bryr mig faktiskt inte särskilt mycket om. Utan jag tänker mig, ja, förutom då Transtemas rapport. Men annars så tänker jag med ett lite längre tidsperspektiv. Jag fokuserar på bolag som jag tycker är lågt värderade. Och ser jag ingen anledning till att ändra min uppfattning kring bolaget och bolagets aktiekurs i förhållande till vad bolaget då presenterar för uppgifter och resultat, så kan jag så gärna sitta kvar och vänta, för förr eller senare så kommer aktiekursen att följa bolagets utveckling. På kort sikt så är det alltid så svårt att veta vad som kommer hända, men på lång sikt så kan man vara ganska säker på att aktiekursen utvecklas så som bolaget utvecklas. Och går det bättre för bolaget än vad det gjorde förut, så kommer aktiekursen att stiga. Det är det väldigt mest sannolika i alla fall. Så därför fokuserar jag på bolag som är lågt värderade och som jag tycker utvecklas åt rätt håll. Då kommer aktiekursen förr eller senare att stiga. Jag hänger inte upp mig på dagliga rörelser, utan jag håller fast vid min analys så länge det inte finns någon anledning till att ändra den. Ja, det får väl vara allting för idag. Nu har jag ju ändå babblat på här i nästan en halvtimme. Är du kvar så här långt in i videon? För det vet jag ju att många av er inte är. Och ni som inte är det kommer ju inte höra mig säga detta. Men ni som är det, er vill jag tacka. Det betyder jättemycket för mig att ni sitter här och tittar på mina videos och vad jag har att säga och vad jag har för funderingar. Jättetrevligt tycker jag. Det ska ni bara veta att jag tycker alltså. Det är därför jag gör videos. Hade ingen tittat så hade jag inte brytt mig om att göra videos. Det hade ju varit lite onödigt. Yes, så känner du för att ha fler videos, så är det som vanligt. Det är bara att trycka på prenumerationsknappen om du inte redan gjort det. Det är ju annars, det är till exempel bra i de här live-sändningarna jag gör, för då måste man nämligen vara prenumerant för att kunna kommentera. Jag har den inställningen gjord nämligen, för jag tycker att prenumeranter ska få lite företräde. Ja, sån är jag. Och gilla gärna videon också som vanligt om du gillar den. Vill du ha mer info kring ja, hur mycket pengar jag har och sådär, hur mycket pengar jag förlorat hittills i år, så finns de uppgifterna om du vill bli medlem via Patreon. För då får du del av precis på kronan hur det ligger till. Om du roas av det alltså. Och sen som vanligt så vill jag också göra reklam för min andra lilla YouTube-kanal, Välgörenhetskapitalisten. Sök på den och följ den också. Den är en liten enkel kanal. Men ett lite trevligt projekt som jag har, som jag gillar. Video en gång i veckan där. Så får vi se om min röst håller, så kanske jag till och med gör någon helgvideo här innan helgen tar slut. Vi får se på den här kanalen alltså. Nu så ska vi packa ihop, eller jag i alla fall. Och jag tackar så väldigt för att du har tittat, och vill du så ses vi igen. Tack för nu.